Då ska vi se vilket av cirkeldiagrammen nedan illustrerar könsfördelningen bland patienterna som vårdades till följd av exponering för rök och öppen eld Då får jag leta reda på rök och öppen eld här Och då ser jag att jag har den där Sådär. Och då ska vi se då, hur stor andel utgör de här 217 kvinnorna av 630? Ja, 217, om vi tänker 200 genom 600 så är det här lika med en tredjedel och 413 genom 630 det är ungefär två tredjedelar. Så vi ska hitta ett diagram som visar då kvinnor som är mörkmarkerad det ska vara en tredjedel av den här cirkeln och männen ska vara två tredjedel Och det får vi ju redan träff på i diagram, eller i det här cirkeldiagrammet A. Så ser vi det att vi kan dela in det här cirkeldiagrammet i tre ungefär lika stora delar Där en av de här delarna redan är markerade med kvinnor Så där har vi den. Det kan definitivt inte vara C och D i alla fall därför att här är ju då an, antalet kvinnor, eller andelen kvinnor är större än andelen män Och det är det ju inte här så de två går bort Och den där om man fortsätter så den där är ju nästan en halv, så den är för stor andel kvinnor, så det är inte B. Men som sagt A.